blomster till nu kommer med lust och fägring stor. Du nalkas ljuva sommar då gräs och grödar gror. Med bed och liv i värma till allt som varit död. Se solen strålar närma och allt blir återfört. Hej där alla barn! Vi saknar er lite grann. Det hade varit roligt att få ha er i kyrkan som vi brukar få ha. Men nu är det så här och vi tänkte skicka en liten hälsning till er. Vi vill ju att ni ska ha en riktigt härlig sommar. En liten utmaning skulle jag vilja skicka med dig. Därför att jag kan tänka mig att det lite då och då under skoltidens gång här under det här året har varit människor runt omkring dig som har sagt lite dumma saker. Kallat det lite dumma saker kanske. Vem vet, kan hända. Så en liten utmaning den här sommaren är att ta reda lite på vad du tycker är kul. Vad är viktigt för dig? Därför att du är viktig. Vem du är viktig. Du är skapad av Gud. Så allt du gör är viktigt för Gud. Så fundera lite på, vad tycker du är roligt? Vad är viktigt för dig? Vad är det bästa du vet som du vill göra? Jag önskar dig en härlig sommar. Det fagra blomster ängar och åken sädlar sär. Det rika hörtes ängar och lundens gröna träd. Det skola oss på minna Guds godhets rikedom. Att vi den nåd besinna som räcker året om. En riktigt glad sommar!